Idag ska vi kolla vad det är extra blött i trädgården. Välkommen till Trädgårdshacks med Gardner. Så här dagen efter ett riktigt rejält regn, när det värsta har sjunkit bort, så kan man gå ut och kolla i trädgården var det fortfarande är blött. Som här till exempel. Och då kan det vara ett riktigt bra ställe att ställa träd. För ofta vill man inte ha det så här blött, sankt i sin trädgård. Och då finns det vissa träd som suger upp väldigt mycket. Pil och poppel och al och kanske björk. Så här kan bli ett riktigt bra ställe till en pil. Här får nog bli lite al. Här är bud på en poppelskog. Man kan också använda platsen till att göra någon form av strandrabatt eller sjörabatt eller regnrabatt. Med så här funkia eller daggkåpa eller andra sådana här strandväxter som gillar det här. Lycka till!